Födda i Finnfall. Ja, där inne, ja. Det sa ja, det vi kommer vi till. Men de kom ju hit. Ja, de bodde alltså första tiden uppe i Finnfall. Ja. Hos Lovisas mor. Ja. Medan han hade kommit hit till trakten efter konkursen ja. I Backagården. Ja. Då han var 12 år så kom han med sin familj. Och så slog de sig ner lite längre bort här. Ja, så lite. Men sen flyttade de här. Han drunknade när de hade varit gift på dagen 5 år. Och han har... Ja, han drunknade innan han... Ja.